Hej och Don Griff här. Jag tänkte spela lite Let's Play, eller vad man kallar det, tillsammans med några personer som vissa av er känner igen. Nämligen... Hej, hej! Hej, hej! Här kommer det. Hallis! Jajamän, konstapel Hallis här. Och... Buspojke Multi. Vi tänkte nämligen spela på de här snapshotsen som kommer varje vecka. Tills 1.7 då. Så vi får se hur det blir. Kanske jättebuggigt och massa fel och sånt. Men det får väl gå. Ja då. Det ska funka. Ja. Så nu kör vi alltså på, vad är det nu då? 13W37A. Mm. Ja. Vi har ett bra namn. Och vi har inga som helst... plugins eller mods, moddar eller vad det heter eller något. Och här står det ett får! Det är kul, nu blir det natt. Oj, ja det blir natt nu ja. Kanske ska gå och rädda oss själva. Jag har stått hela dagen. Vi försöker väl hitta en ny bion då. Ja, här finns det ju någon form av snö ser jag. Men ta det är inte så roligt. Jag tog det ett ägg. Kastar ägg på mig? Ja. Ja, jag märkte ingenting. Här har vi en ny snö, tror jag va? Eller är det en gammal klassiker? Ja, frågan för. Tryck på F3 så står det ju vad de heter. Mm. Mm. Ice Mountains. Ja, just det. Oj, här kommer en zombie med rustning också. Ja, men... Det. Hur ska vi försvara oss mot det äckliga monstret? Jag vet inte. Hallis, vi men offrar om, dig. Om ni tittar borta dit där vi kom ifrån så är det ju värsta stora berget som försvann nu för att... Mm. Vi skulle kunna gå dit. Oj, ja. Ja, första skada. Oj, oj. Lycka till. Ja. Nu kommer du bara fixa fram en massa jävla zombies. Ja, precis. Vad vi ska får jag springa göra? Istället. Ja, ja, det är bra på. Det har vi övat mycket på. Ja. Nu, men det har inte du övat på dem. Vad sa du? Du är van att flyga så du springer ju aldrig. Nej precis, det här är ett nytt fenomen för mig ja, som jag aldrig har varit med om tidigare. Det här att röra på benen. Ja, få motionen och grejer. Oj, skelett! Yep. Spring, spring, spring. Ja, det är vi bra på. Ska vi sikta på det där jävla berget då? Yes. Vart det nu var. Jag ser det. Jo, jag tror också faktiskt att det blir bra med is nu i början. Och särskilt första nätterna. Och här är ju någon sån här... vad heter det? Steppslätt. Där det finns hästar, antar jag. Mm. Steppslätt? Ja, något sånt. Heter det så på svenska? Ja, det säger så. Ska inte förvåna mig. Vart är du, Alice? Jag är framme i berget. Jaha! Här har man sån pumpor och grejer. Ja, ja. Döda lite kycklingar. Oj, det här var inte bra. Ja, det kan vi göra kanske. Jag hoppas att det inte blir magsjuk och det vackra ju såklart. Men kom! Och nu kommer zombie! jag känner redan nu att det här kommer inte gå bra. Börja mitt i natten. Nästan. Ja. Oj, här var det värsta havet. Nu är det kört. Nu är det kört. Eller är det bara jag som ser det? Jag vet inte vart ni är. Jag skulle gärna dra ut och simma. Där finns inga monster. Där finns inga monster. Kom, är det hav här för dig med? Ja, det är det. Det är massor. Oh, jävlar, det är rent hav. Oj. Ja, jag springer till berget. Jag blev nerputtad. Dör snart. Extreme Hills Edge. Ja, här är ett hav. Ja, det är ocean här, ja. Jag har en spindel efter mig. Hur ska man komma upp här då? Grisar. Kom till mig, grisjävlar. Ja, det här var ju lite småbugget faktiskt. Ja. Hav direkt. På värsta kanten dessutom. Ja. Nej, var inte de som skulle minska hav? Ja. Åh, oh, så någonting gick väl fel här. Åh, ja. Oh, spindeläckel. Den kan ju simma till och med. Jag jagar dem. Nej. Oh, nej. Det är bra att jag vet vart ni är. Ja, jag kommer snart. Jag är vid havbiten. Ja. Ja, jag såg någon där borta. Vid berget. Jag har problem med skadedjur. Ringa inte så. Det är vi två om. Ja, nu kom nummer två här. Jag lovar, jag kommer först att dö.
Ja, du har ett hjärta. Ja, då är jag inte först. Jag har 3,5. Ja, 4,5. Hallis, du har några rätt till dig. Ja, de har jagat mig från början. Bara inte kommer sklett, då har jag kört. Men man kanske skulle försöka bygga något skydd lite fort. Mm, vi kan gräva ner oss. Ja, det låter bra. Ja. Oj. Nej. Förlåt. Och spindelkräk. Seriöst. Men så var det sten här. Jag tänker gräva in mig här. Jag tänker... Ja, vi får se vad jag tänker. Men det är bara sten överallt. Ja, det kom ju en till spindel. Vi får gräva ner oss ännu längre. Får jag en paus här? Mm, jag har 1,5 hjärta. Jag har två spindlar. Ja, jag har 2 spindlar efter mig. Men de simmar inte lika snabbt som jag, så det slutar nog bra det här. Eller, jag tycker det är synd att oj, man inte kan äta äggen. Ja, de borde lägga till det, tycker jag. Ja. Att man kan göra omeletter eller något sånt. Aj, jag dog! Nej! Jag var inte först i alla fall. Nej, nu ska jag hitta tillbaka också. Där var det. Men det här var inte bra. Jag har ju... Jag plockade ju på mig 3 pumpor. Jag fick en pumpa nu. När Don dog. Ja, du tog mina grejer där, tror jag. Jag vill vara en spindel. Åh, oh, men det där var ju... För mig här. Har ni provat någon av de nya snapshotarna annars? Jag har inte gjort det. Jag spelar i skolan. Det finns ju, det fisket har de ju gjort om lite, så det är lite roligare. Mm. Det har jag inte ens testat. Så man kan ju få skatter och grejer när man fiskar. Men jag kan säga att när jag spelade i skolan har jag inte sett att havet blir så här. Nej, avskuret. Det där kändes lite fel. Det måste vara i den här snapshoten. Håll. Nu kommer zombies. Ho, och kung, hitta en grotta. Jag ska försöka nå den där grisen när jag behöver mat. Jag hittade en grotta under vattnet. Oj. Nej. Du... Ja. Är du fortfarande simmar du bort det eller? Ja, jag hittade en grotta så jag stannar här med natten tror jag. Det gör du rätt. Har några spindlar utanför som väntar. Haha, skeletten sköt grisen. Ja, oh, de skjuter på mina grisar med. Dina grisar. Teamwork med fienden. Oj, nu kommer det massa. Dumma. Kan det inte bli dag? Vad är klockan? Långt kvar det i... Sol, ja. Eller måne? Mina där. Jag ser månen. Jag har bra jag har bra utsikt. Så det är väl ungefär 5 minuter kvar. Tillslag. Visa på. Så, nu reagerar jag i alla fall. Det är skönt. Ja, sån lyx har ni. Det här berget var rätt coolt, tycker jag. Med snö på toppen. Är det där borta, du? Mm. Men här är också fel genererat i världen. Det är så jätteskarpa kanter. Ja, där. Men det kanske var för att jag först startade 1.6.2 och sen la jag in den här nya snapshoten. Så det kanske... Ja, det kan inte vara. Gränsen var liksom. Då, ja. Så det var nog mitt fel då. Nu blir det dag. Det. Wow! Nej, det är väl ett tag kvar. Jag ser fortfarande månen. Nej, solen håller på att gå upp. Ja. Ah. Men dumma spindel. Nu dör jag snart. Jag ser också månen. Fast den är på väg ner, ser det ut som. Ja, där nere. Jag har fin månutsikt. Ja, men... Vart är du någonstans? Jag är ute i havet. Eller vid kanten där. Jag hittar en grotta. Ah. Där är jag säker från spindlarna. Det bästa är att vattnet rinner inte in här heller. Så jag antar att det är precis... Mm. Nu kommer snart solen. Åh. Oh. Jag tror jag är precis på gränsen till... En chunk i ett punkt. Eller den här snapshoten. Det kanske är det som är havet. Det kan det vara. Som genererades efter. Jag väntar på att de ska börja brinna här nu bara.
spindlarna, om jag har slagit dem, blir de snälla på dagen? Det vet jag faktiskt inte. Men gör de tama eller vadå? Nej, men de är ju snälla normalt sett på dagen. Ja, det är ju så. Ja. Annars skulle det vara coolt om man kunde tämja dem. Åh nej, där kommer den. Ja, nu jagar de mig. Så, nu har de dött här. Nu ska vi se vart du tog vägen då, Tom. Jag är vid det här berget där vi var först. Mm. Jag ser dig. Ja, jag ser dig också. Då ska vi leta upp Multi också så kan vi gå. Ja, jag är på väg nu. Jag har fått död på det. Här är en grotta ju för fäsen. Annars. Mm. Hallis. Järn. Ja. Endermannen ser bra ut nu, det här resourcebacken. Han är svart. Jag såg det. Och inte vit. Såg det igår. Men, ja. Ja, ska vi gå till det där berget som jag tror att ni har pratat om? Mm, men det är där. Är du inne i vattnet än, eller? Nej, jag kommer upp nu. Okej. Okay. Nu springer jag ner på slätten. Ja, men då går vi dit då. Där vi hittar pumporna. Ja, men där vet jag vart det är. Då springer vi. Jag tror mig se en ny biom där borta. Det är alltid trevligt. Ja. Vi är på din, vad ska man säga, vänstra sida av berget. Österut alltså, från berget. Jag ser ditt namn. Ja, jag såg ditt era nu också. Där är du. Här är jag. Slå mig inte. För då dör jag. Här har du mat. Det hjälper nog inte att äta. Jag får ändå inte fullt av det. Ska vi gå bortåt? Ja. Hej ho, hej ho. Här finns det får. Om någon vill leka. Ja, leka med fåren är alltid kul. De är så mjuka. Vart är Hallis nu då? Ja men hallå. Vart tog han vägen? Nej. Nu läfte han. Ja, det var väl hans internet som dog. Brukar igen. Brukar kunna hända. Kan vi hugga lite trän så länge då? Ja. Alltid bra. Ja, annars blir det jobbigt att få tag på resten av grejerna vi behöver. Ja. Ja, han får väl dyka upp då. Han. Ja, han kommer när han kommer. Ja. Så kan det gå. Mm. Vart var den nya biomen? Eller är det de här bergen? Ja, om du går bortanför den så ser du en sån här jätteskarp kant igen. Som det var där borta där du ramlade ner. Jag tyckte jag såg en på ute i vattnet där, om man säger. En ö? Ja, det är någon strand med något trän på. Ja, den ser trevlig ut. Ja, oj, nu ramlade jag ner bara. Så lava här. Den kan man ju ta. Här kan man ju gå och leta järn och grejer sen. Kol finns det massa. Bra, bra. Mm. Grus och jord. Ja, men lavan, den är bra. Kan vi ta senare och typ hälla på mobsen. Precis. Lite roligare att jaga med. Jo, det här måste ju vara för att du joinade 1.6 först, antar jag. Ja. Så gjorde han en ny värld utöver den, liksom, på något sätt. Ja. Men. Åh, land. Åh, strand. Känns så skönt. Det var visst ingen ny biom det här. Det såg bara ut som det på håll. Ja. Åh nej, det var en... Det var ingen liten ö heller. Det hade varit mysigare att bo på en liten ö. Här borta har vi nya blommor. Ja, men de är fina. Ja. Men tar man, kan man ta dem med sax eller? Jag vet inte. Kan man slå på dem? Jag är lite nyfiken på det där. Ja, det kunde man. Det kunde. Man plockar upp dem som vanliga blommor. Ja, men vad härligt. Ja. Men ja, hur gick det för han då? Ja, det vet man aldrig. Nu är hund här också. Eller varg. Vargen. Massor med varg här. En flock.
Vi skulle ju kunna bara börja bygga något lite temporärt skydd. Ja, vad är det första man gör? Det är ju fixa... En workbench. Eller trä. Plankor. Ska du eller jag göra en workbench? Ja, jag kan väl ta och göra en. Ja, jag har redan gjort den. Ja, men då så. Sen träpickaxe. Ska man bara gräva ner här någonstans då? Det är lite fult. Kanske. Ja, ja. Det får det bli. Då gör jag lite... plankor. Jag kan ta och bygga en kista också. Vettja. Det kan vara bra. Ja, så vi kan lägga lite skit i. Har du byggt verktyg och grejer? Nej, det är därför jag hämtar sten. Aha. Du kan inte ta den med handen. Nej, jag vet. Man måste göra trä. Så varför slog du sönder den? Jag vet inte. Jag skulle se hur lång tid det tog utan ha något. Ja, det är för lång tid. Det skulle vara straffarbete. Slå sönder sten med handen. Hade du en sten till övers? Ja, jag kan göra... Jag hämtar bara 21 sten, det blev inte så mycket. Aha. Vad ska man prioritera? Det är pickaxe först, pickaxe. Kanske. Pickaxe. Oj, han har pinnar allting här ute. Oj, oj, oj. Han skickar den till mig, eller? Ja, du kan ta allt det där. Jag gjorde en pickaxe till mig, så hämtade jag lite mer. Lite snabbare. Ja, vad trevligt. Mm. Oj, snyggt. Vet man vad du vill göra? Stänga ner mig här, va? Ja, jag vill ha dig i min fritzelkällare här. Aha, du hade tänkt att vi ska bo här nere kanske? Eller? Jag vet. Eftersom att du sätter en dörr här. Inget säger hemljuva hem som en ny trädörr. Precis. Men ja, vi kan väl bara bygga ett litet pytteskithus här då. Så. Oj. Jaha. Jag tänkte att du skulle göra typ yxa och sånt där av stenen. Ja, det höll jag på med också här nu. Här får du om du vill ha. Ja, jag gjorde precis. Typ alla verktygen. Ja, men då sa... Mm. Nej, jag... Det är bara svärd som behövs. Vill du ha ett svärd? Jag gjorde två svärd. Jamen. Jag är van att klara mig själv. Jag tror jag har det. Vi skulle behöva lite kol, känner jag. Spontant sådär. Vi kan göra träkol. Ja, kan vi göra. Just, jag behöver fortfarande äta. En masugn borde sitta fint. Så kan jag grilla köttet jag fick. Ja, men det blir ju bra. Jag känner att en creeper kommer sprängas under huset första natten. Ja. Hugga ved. Hugga ved. Det är kul. Ja, precis. Oj, nu höll jag på. Fel. Högtyg. Easy. Då överlev jag med att ett spindelöga. Tror jag. Mm. Jag har chansar. Skyll på dig om jag dör. Nej, bra. Då fick jag full mat. Food.
Kistan. Ja. Nu bara lägger jag in lite skit här i kistan. Så. Skit, det har jag massor av. Massa bajs. Ja. Har plockat upp efter hundarna här. Eller vargarna. Hundbajs. Nu börjar det bli natt igen. Oj, oj. En kort dag. Vi borde fixa en säng. Eller två. Eller tre. Fixa ull. Ifall man dör. Åh, det här gillar jag inte. Skeletten kommer stå och skjuta in på oss. Glas. Vi behöver glas och det är fort. Ska du göra glas? Ja. Bra där, bra där. Bra initiativ. Jag vill inte stå och bli beskjuten. Sen kommer ju creepers. Tittar de in, då kommer de explodera. Ja, precis. För så är de. Men vi kan ju göra en claim. Ja, det kan vi ju. Jag är för skadad. Här var en massa rosor och grejer. Trosor. Jaså. Hittar du sånt här ute? Mm. Oj, vad mycket blommor och grejer det finns. Lär ju bygga en farm. Ja, kanske ska ha lite vete. Vetefarm. Mm. Det är bra med mat i magen. Frågan är vart den ska stå. Och hur snyggt det ska vara. Några frön här. Mm. Blommor. Var ska vi ha? Har du gjort en sån här hörn? Ja, det har jag. Det har jag. Nu kommer en zombie. Ja, men ja. Ska den stå typ här då, eller? Jag har tre frön. Hurra. Jag har sex. Det är lite fult sådär. Sjup, sjup, sjup! Måste jag tänka. Jättemycket blommor har vi nu. Vad ska vi göra med dem? Jag vet inte. Känns tidigt att plocka blommor. Ja, men... what the heck? Nej, förresten, jag gillar det här hålet. Man kan slå zombier utan att de slår en. Ja. Ja, om man skulle hitta lite... vad heter det? Järn eller något sånt. Det lär vi göra. Det är mina på natten man ska göra. Då vågar man inte vara här uppe. Mina. Mina. Jävlar, där uppe var du. Ja. Trodde du var kvar där inne? Nej, inte jag. Vad mörkt det blev. Ja, någon täppte igen taket. Ja, det kan bara ha varit jag. Jag vet. Ja. Ja, men det är väl bara börja mina. Facklor skulle jag behöva. Kol, hade vi det någonting? Ja, jag började göra lite träkol. Ja, sen så... stek lite mat. Sen slutade jag göra träkol. Fråga mig inte varför. Nu regnar det också. Nej, men... vad jobbigt. Tur man sänkte ljudet då. Tur man att taket. Svärd skulle jag göra, det hade jag inget, nej. Tur man att taket över huvudet. Regnet är ändå ganska snyggt. Men ändå så irriterande. Ja. Fast det är nog ljudet som är värst, tycker jag. Jaha. Det stänger man alltid av. Ja, precis. Vad mysigt. Mm. Tohoho. Nu ställer de här.
kan ju vara riktigt hyperseriösa och bygga golv också om man vill. Det kan man göra. Så kan man inte göra på mattan. Man kan ju gå och mina. Ja. Den är ju precis utanför huset. Det är bara att kolla utanför dörren så inte står en creeper. Oj. Där ja, precis. Man tar inte bort den dörren står på. För då öppnar, då förstörs dörren. Ja, det är klart. Nu så lite träkol sådär. Ja, för det är ganska mörkt här nu. Ja. Jag ser inte ett skit. Nu. Ska vi göra en ordentlig mine direkt ner till 11 eller? Kan man bygga en sån här fin trappa ner, typ, liksom. Två bred, eller? Ja, det är väldigt mysigt. Mm. Oj, nu gjorde jag för mycket här. Ja. Cool. Mm. Vad hände med Hallis, då? Jag vet inte, det brukar aldrig ta så. Han bara dumpar oss. Ja, han bara försvann. Han brukar vara ganska snabbt tillbaka. Men inte den här gången. Nej. Icke sa Jocke. Tum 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 tum. Oj, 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 oj. Det här är så givande. Det är kul att se på om inte annat. Jättekul. Annars brukar det vara kul att se folk dö. Av någon anledning. Ja, har två kol. Hurra! Ja, 15. Här fanns det mer. Ja, det var här jag hackade lite. Bra att vi hackade på samma block hela tiden. Det gör vi inte. Hackerblock. Hacker. Ja, det verkar vara alldeles internet stendog nu då. Ja. Eller så tröttnar man på oss. Ja. Rage quitta liksom. Jag stängde av internet för att skylla på mig. Ja, men då får han se vad duktiga vi har varit sen när han, om han lyckas komma tillbaka. Ja, han kan få träpicken i kistan. Som bestraffning. Ja, något ska han väl ha att bita på. Ja, ännu mer kol. Vart är järnet då? Ja, dumma järn. Brukar man ju hitta ganska snabbt annars. Precis. Här har vi massor med kol, jag kan ta det då. Mina kol, mina kol. Mina kol, jag behöver snart äta igen. Mm. Oj. Och du hittar kol där, ja. Ja. Spade, gräva. Och min pickaxe är snart slut. Oh, det är min med. Oh, iron! Oj, oj. Ja, så om picken räcker. Ja, bra. Finns det mer, eller? Ja, det finns det. Nej, där tog den slut. Då fortsätter jag då. Perfekt, 6 iron. 2 pickaxes. Min tog slut nu. Ja, min kommer dö när som helst. Men då kan vi göra lite verktyg kanske då. Åh, oh, det är en creeper igången! Oh-oh. En creeper har spånat igången! Oj, oj. Det slutar inte bra. Och han, pilbåge kanske? Han kommer. Oj, oj. What to do? Nej, det gör han inte. What to do? Ja, jag kan handskas med odjuret. Mm. Utan vi får en krater.
Så där man gör. Bra där. Men ja, vi kan ju gå upp då. Nu är det ju alltså, dag också. Så. Man måste ha spånat typ här inne. Om vi behöver utforska lite på dagen kanske. Så det är regn. Då ser man inte om det är dag eller natt. Nej. Vi får skaffa en klocka sen. Ja. 59 kol. Vad fyller? Nu är Hallis online igen. Är han där? Ja, det är han. Han är inte här. Nej. Den jäveln. Mm, han kommer nog snart. Hans jävlar blir det pisk. Mhm. Oh, jag behöver äta mat. Fort som satan. Mhm. Så. Mer mat var jag kanske en god idé. Ja, hur ser det ut för farmen? Jag kom på det. Den har ingen fackla vid sig. Det är inte bra. Och var är den? Här borta. Där borta. Oh, spindel. Aj! Ja. Den behöver... Så. Men är han online på Skypen, menar du? Ja, han loggade nyss in. Ja, men... dra in han. Som vanligt så har han ju större i sann. Kan ju ta en halvtimme innan han svarar säkert. Lägg till personer. Det är sklätt här. Detta oväder. Men om man skulle gå och leta lite djur. Ska vi försöka... vi har ju ingen vet ändå nu. Jag tror det är idag, för sklättet gömmer sig under trädet. Och det är inga zombier ute. Nej. Oh. Jag går en liten sväng här får vi se. Det kan du göra. Får hugga ner alla träden så man kan se när zombierna kommer. Mm. Det vore väl bra det. Och göra pickaxe. Vart i Sverige kommer du ifrån då? Utanför Uppsala. Byhålan Österbybruk. Oj, oj, oj. Mm. Där det bor hur många människor då? Tre? Jag tror att det är, ja, jag tror det är 3000. Ja, min ett. Ja, det vore något. Ja. Jag har inte sett ett enda djur än så länge. Men de kanske går och gömmer sig när det regnar. Vad vet jag? Det vet man aldrig. De där på Mojang hittar ju på allt möjligt. Oj, där har de en ny träskbiom. Sprang du österut, eller? Jag sprang rakt mot bergen där vi var förut. Eller inte förut, inte. Jag är mot... öst, ja. Ja, men då så. Se om man får syn på dig. Ja, här var träsk, ja. Ja, här hittar jag en gris. Hmm. Eller två, till och med. Jag ser en djungel. Oj. Jag har fan aldrig sett en djungel i den snapshotsen. Nej, det är sällsynt. Eller djungel. Jag vet inte om det är en djungel. Jag ser tre djungelträd i alla fall. Så det borde vara en djungel. Det tycker man ju. Mm. Oj, här är en massa höns och grejer också. Nu jäklar. Nu jäklar. Ska jag fortsätta mina kanske? Ja, men visst, vet du. Men vart är Hallisen? Han måste komma in. Han är online på Skype. Hallis Ballis. Mm. Det ska man börja kalla honom. Ja. Det vore ju snällt. Nej. Nej, det vore inte. Och här var det en grej. Men ja, vi skulle kunna göra som så att vi säger adjö för nu och sen så återkommer vi en annan gång. Så kanske till och med Hallis har kommit med. Ja. Ja, så vi säger hej då så länge. Hej då. Hej då.